Tjena allihopa, välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt utav Days Gone. Och jag har lagt upp något i helgen, jag ber om ursäkt för det. Men jag tror ni överlevde ändå. Vi har ändå laddat upp liksom två om dagen under typ hela förra veckan, tror jag det var. Och nu är vi tillbaka med det tionde avsnittet. Vi ska ta och åka hit. Jag fick ett något samtal på radio när jag bara startade upp spelet och åkte runt. Det hade inte börjat spela in. Någonting om den här agenten, Nero-agenten O'Brien. Som, om ni kommer ihåg, O'Brien var den som körde eller åkte med i helikoptern när vi lämnade av vår fru Sarah för väldigt länge sedan i våra flashback-grejer. Så nu ska vi spåra upp honom, för han verkar vara här någonstans. Så får vi se vad som händer helt enkelt. Det verkar ju som att han finns ju fortfarande. Och han åkte ju till det här flyktinglägret också. Då kanske han vet vad som hände med vår fru. Hon kanske inte är död. Eller så... så vet han inte vad som händer. Eller så... Jag vet inte faktiskt vad som kommer hända. Så vi får se lite här. Vi ska ta och spåra upp honom i alla fall. Så lämna like om ni vill se mer Days Gone. Kommer självklart liksom komma andra spel på den här kanalen också. Eller alltså... Vill ni att jag ska spela typ två olika... Det kanske blir för jobbigt, tänker jag. Alltså två olika Let's Plays på en gång. Det kanske är bättre att hålla det till en Let's Play, så man inte blandar två olika spel, tänker jag. Både för er och för mig, så man inte blandar ihop stories, blandar ihop liksom kontroller och allt sånt där. Utan det kanske är bättre att bara fokusera på ett, bli färdig med det så snabbt som möjligt och sen gå vidare till nästa spel. Vi får se lite. Nu är vi framme här i alla fall. Och det såg ut som något träd hade vält över vägen. Jag ber om ursäkt också. Jag har typ precis vaknat, så fall jag är lite trög, så vet ni varför. Okej, vi hör O'Brien på vår radio. This has gotta be it. Infiltrera Nero landningszonen. Okej, de kommer landa här. Oh. Följ O'Brien. Oh. Så de får inte upptäcka oss här då. Tänk att vi markerar alla, så vi vet ungefär hur vi ligger till. Finns det någon mer buske någonstans där man kan gömma sig? Eller måste man komma närmare än det här? Jag tycker det här är ganska behagligt avstånd, vet du. Jag tycker inte vi behöver gå så mycket närmare. Men jag antar att vi måste göra det. Frågan är bara hur vi ska komma närmare. Jag tror här borta. Här borta finns några buskar. Förmodligen dit vi ska gå. Kan vi plocka lite sånt som vi redan upp på? Så han går vidare. Vi måste försöka följa efter. Jag tycker inte det ser ut som det finns några buskar här bara. Det där. Okej, bra. Där gjorde vi... Där. Säkrat området. LOL. Vänta, tänk om man typ går in i vår buske här. Vi är gömda, står det i alla fall. Det ser inte ut som vi är gömda, men vi är gömda. Om ni kollar vid minimappen bredvid kartan, så är det liksom en... Så står det... så är det ett kryss över ögat. Då är vi gömda. Jag hade typ velat... Jag lyssnar inte på vad han säger. Men vi har lyckats smyga upp oss på honom i alla fall.
Ska vi gå över? Måste vi gå över där också? Ja, ah, han är ganska långt bort. Hästflugor. Konfrontera O'Brien, okej. Okay. Så han drar iväg där. Av någon anledning, jag vet inte varför, så drar han iväg. Han kollar typ så här. Något djurlik. Lived a few more weeks, you might have become one yourself, and I would have happened something. But it all you're not to work on, eh? What do you want? Stay back. I just want to talk. Nero Protocol 2-7 states clearly that if conducting operations in quarantine zones, that if I encounter any civilians or civilians, that I'm forbidden from making contact. Really? See, that sounded to me like making contact. Yes. Making contact. Yes, it is. You're alive. Är det så feg? Så där känns det som. I am. How? How are you alive? What? I don't understand. Okay. You were there that night. Farewell. The next night, refugee camp. Nero Protocol 2-7. Everyone was dead. Tyst, O'Brien! Torn limb for goddamn limb. All right, listen up. We're gonna do this the easy way or the hard way. The easy way, we have a little chat. You give me the information that I need, and then you go back to digging your way through freaker shit or whatever the hell is you're doing out here. The hard way. I crack open that little space suit, and then we see what your friends out there have to say about you breathing in all this contaminated air. Men hur nedsmittad kan den vara? Vi lyckas ju andra in den. Yes. Okej. Okej. You remember the rooftop of the old brewery. I put a woman on your chopper, she was wounded. Yes. I remember, a knife wound. She was cut pretty bad. I went to the refugee camp that you said you were taking her to. Everyone was dead, so I'm gonna ask you again. How did you survive? Fan vad en fegis och flyr iväg. We were diverted south to another camp. Like you said, the camp in Belknap was overrun, so they moved us south to a camp outside of Silver Lake. Were there survivors? You mean now? I don't know. I was transferred to the research unit. Did she survive? Oh, wait. I can find out. I can check. You have one of our radios. That's how you... I can't promise anything, but I'll check. Uh-huh, and I'm gonna go with you. No, you can't. Please, you don't... Hey, don't understand. I'll fucking shoot you. Not before I shoot you. Okay, look, if you're gonna fucking kill me, do it, okay? I did my job. Did that woman, your wife... I put her on oxygen. I gave her an IV. I kept her alive. I got in a lot of trouble for that. She was septic. She wasn't gonna make it, but I got out of the mass unit. I saved her goddamn life. Whoa. Thank O'Brien, you. Report. That's what I was going to say. I have to go. Please. You have to get out of here. You don't know these men. You don't know what they're capable of. Okay, han var fortfarande. Jag trodde han skulle vara typ så här. I don't care how long it takes. I'm going to track you down. And I'm going to do a lot worse than snap off an antenna. I'm sorry about your wife. But you're not the only one who lost someone that night. Men det är inte säkert hon är död. Eller han sa ju aldrig. Vi vet inte vad som hände. De blev flyttade till ett annat läger. Sen så drog han därifrån. Vi klarade uppdraget i alla fall. Vi har klarat av 22% av det där. Åk till plats. Kolla här. Vart vill de vi ska åka? Aha, det är där nästa uppdrag då. Det där är det med Copeland. Får vi se om vi tar och gör det. Vi skulle kunna, ja, vi får se. Ny färdighetspoäng. Yay. Okej, okay, så nu är frågan. Vi har ju närstrid. Återhämta dig snabbt efter slag genom att rulla. Det är ganska nice. Men jag tror typ jag kommer ta och uppgradera den här. Lär dig använda fokus då du siktar med distansvapen. För jag har känt att när vi hamnar i lite så här gunfights med andra så... Jag är inte så bra på sikta.
Så jag tänker att vi köper den här. Fokuserade eldbemästaren. Håll in L2 och tryck på R3 för att aktivera fot. Fokus, tiden saktas tillfälligt ner, vilket gör det enklare att sikta. Tack så mycket, det behöver jag. När man möter sådana här typ snipers och sånt, det är skitjobbigt och inte kunna liksom sikta riktigt. Då är hon vid liv, alltså. No. But O'Brien is alive. If he is, then maybe. Stackars Deacon. Eller, stackars nu. Nu fick jag lite hopp faktiskt, men det är jobbigt om det skulle vara så att hon inte lever. Deke, you there? Boozman. A few days ago, I asked you if you remembered that Nero asshole O'Brien. Yeah, Deke, it's all kind of a blur. I could be the whole thing. Yeah. Okay, get some shut eye, Boozman. I'll tell you about it later. Jag tänker vi tar och snabbfärdas hit bort. Så behöver vi inte åka hela vägen med motorcykel. Alltså tänk, från början så visste jag inte det här med snabbfärdning. Alltså att man kunde snabbfärdas. Då åkte jag runt med motorcykel överallt. Då var man en liten valp i Days Gone. Nu är jag en rutinerad krigshjälte. Så ja, nu är vi vana. Nu snabbfärdas vi överallt. Det som är lite jobbigt dock är att bensinen går ju så. Ibland när man kommer fram har man typ ingen bensin. Nu har vi ändå lite grann. Ja, vi åker väl dit och kollar. Alltså bensinen kanske räcker. Exakt. Jag hade behövt typ repareras. Ojen egentligen. Dick. Vänta, ska vi igenom här nu också? A few days ago, I asked you if you remembered that Nero asshole. Yeah, Dick, it's den här vägen var ju inte jätte... What are we riding out of here, Deke? Soon, loser. Real soon. Look. Du måste bli frisk, loser. Oh. Oj, här är mycket zombies här. Jag känner som att det är mycket zombies här. O'Brien. Jag hör typ folk överallt. You're out there, O'Brien. Son of a bitch, you better radio me. You hear me, O'Brien? Jag kommer ju inte svara än. Vad händer nu? Aha, det blir... Det blir dag, kanske? Ja, det blir. Så det här uppdraget kunde man typ bara göra på dagen, eller inte? För jag tror vi ska typ ut och jaga med Copeland eller någonting. Jag vet, det låter kanske inte jättespännande, men det är sånt skit man måste göra om man ska få liksom special treatment i de här lägren, om de ska tycka om en. Så vi får ta och bita ihop. So, you want to learn how to hunt? Is that what I'm hearing? I know how to shoot a gun. Jag tänkte säga, hur svårt är det att jaga? I was in the 10th Mountain Cope. Don't give me any Marine Corps bullshit. Killing a buck's a little different than killing a man. Or a freak. Varför är det alltid i varje spel som jag spelat det senaste, alltså så här, som var en story-spel, så är det alltid ett uppdrag där man lär sig att jaga. Alltså jag är typ trött på det. Hard enough. You'll see the signs. Man ska alltid lära sig att jaga. Eller alltid, det kanske var i det förra jag spelade bara. Det var Red Dead Redemption. Då lärde man sig laga i alla fall. Träden, skjut! Jag vill bara följa de här vita prickarna på minimappen, antar jag. Och sen... Okej, det. Look hard. See this pile of deer scat? It's fresh. Yeah, I see it. Oj. Gå inte i skiten. They lead this way. Yeah, I can see that. Well, come on, man. I can see that. Där nere är det. Hur svårt, alltså... Oh. Quick, there's your buck. I see him. Now here,
Use my rifle. Use my rifle. You were in the 10th mountain. You know how to use a scope. Jag har redan gjort det i det här spelet till och med. Man var tvungen att backa sådär awkward. Yeah, Cope. I know how to use a scope. Kolla. Easy. I got this. Man vill inte skjuta den i rumpan eller? Man vill väl skjuta den i huvudet. Du har låst upp färdigheten spåra villebråd. Förmågan att spåra skador du gjort där. Leta efter blodspåret. Du kan trycka på det för att använda din överlevnadsinstinkt. Och hylla in bla bla för lite. Oh, goddammit, it wasn't a kill shot. He got away. Oh no, that's okay. You wounded him. He'll bleed out soon enough. Jag kan inte just gotta track him. Jag kan inte okay. Skjuta honom igen. Vi tar och följer efter blodspåret då. Jag hade ju typ kunnat skjuta honom igen egentligen, men ja, I see him. And follow him. On it. Vi följer den. Den kommer typ ligga så här precis. Ja, we should det var inte så svårt. Det var inte så att man hade behövt lära sig spåra. Cope, Boozer and I have been hunting before. He used to go elk hunting with his old man and yeah, he showed me how to gut a deer. Well, let's just say no disrespect to Boozer, but you got a lot to learn. You're wasting a lot of meat there. Overall, not bad for a beginner. Du, nu tar du lugna ner. Ja, så svårt för det att jaga. Jag vet inte varför vi ska lära oss att jaga. Eller alltså, det här spelet är inte så att man behöver mat för att överleva, tror jag. Vi har aldrig ätit hittills i alla fall, så vi kommer inte behöva jaga det. Och man jagar ju för att få päls i och för sig som man kan sälja i lägren. Det är kanske därför de vill att man ska lära sig det. Now, I'll take back that rifle. Here, thanks. Like I said, Deke, we can always use more venison at the camp. Still got some folks trying to heal up from that ripper attack. Okay, Cope. Ja, så det är därför de vill att man ska lära sig jaga. Så man ska jaga, sälja lite kött, lite päls till lägret, få lite extra förtroende i lägret som ni ser här. Och så klarar man av det. Nice. Jag behöver tanka. Du där. Hey. Manny, what's going on? Tanka. You don't want to run out of fuel in the shit. Vi kan ta och uppgradera vår hoj när vi ändå håller på. Bensintanken, kan vi uppgradera den mer? Vi behöver förtroende nivå 2. Den är jobbig. Okej. Turbo. Ska vi använda turbo? Vi har en turbo. Nej, vi har ingen turbo. Där vi kan uppgradera motor. Maxhastigheten används redan. Jag behöver typ förtroende nivå 2 för allting. Jag har redan köpt typ det mesta. Om man är... Nej, den här kan jag köpa. Tål mer stryk. Ja, whatever. Oh, yeah, that's a good place. Det är väl bra. Turbo och hjul eller däck har vi redan. Så det blir nice. Look me up if you need anything else. Tack så mycket, Manny. My Manny. Thanks, man. Handlare. Säljer de vapen här, eller? What's up? Vi kan inte köpa någonting förutom ammo. Vi har redan fullt. What? Not enough credits? See ya. Hey man. Vi kan lämna in lite såna här. Ja, det var inte så mycket vi hade. You've been busy. That's all I got. Hey. Inga tillgängliga jobb. Vi har köket. Jag vet inte om vi har någon päls eller något sånt vi kan lämna. Jo, vi har den som vi fångar nu precis. Då säljer vi säljer den då. Vi får lite extra förtroende. Ni ser inte det, för det är under min cam. Men vi får lite extra förtroende och sånt för alla de här grejerna vi gjort. Det är alltid något. Damon. Aha, han. Damon. Okej, okay, så vi tar och checkar. Vad är näst? Vad är det där uppe? Besök Sarahs minnessten. Är ett sidouppdrag. Det har inte kommit upp något uppdrag. Jag antar att det gör det när vi hoppar på hojen. Och åker ut lite grann. Let me get the gate. Vi får se vilket.
Eller så... Ja, vi får se vad som händer. How's it going, Boozman? Ja, nu kommer det. Boozman! Fine, goddammit. Hey, D, we're getting low on supplies. Could use some more meat if you get a chance. Oh, shit. Okay. I mean, you should... It's been a while since we did any hunting. I'll see if I can scare up some meat while I'm out. Bullshit, vad är det jag gjorde precis? Yeah, I had Cope give me a few pointers, believe it or not. Jag skulle behålla köttet bara. Don't believe it. Thanks, Steve. Varför blev musik? Varför blev musiken så hemskt? Okej, där borta. Vi börjar. Okej, vi ska fortsätta jaga. Det blir ett jagavsnitt där. O'Brien. Oh, O'Brien. Varför är det en massa zombies här? Bam! Bam! Oj. Aj, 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 aj. Ja, det blir vargkött då. Jaha, 0 av 5. Vi ska samla djurkött. To me, or I'm going to track you down. You got that? God damn it! Oh, come on, run. Steady. Jag faller inte med att de ska jaga oss. Oj. Hoppa upp på cykeln snabbt, ta mig inåt. Okej, så vi har fått en varg. Får vi se vad mer vi ska få. Shit, someone needs help. How's that, huh? I'm gonna die in here! This is Radio Free Oregon. The truth shall set you free. I got this. Hang on. I'm gonna die out here. I know of a camp where it's... Okej, vart ska vi skicka honom? Nu händer väldigt mycket på kort tid. Yeah. Where? Du kan gå till... Copeland är ju närmast. Vi får mer om man drar till Copeland. Förtroende och... Ja, lite pengar. Peaceful Lake. Mark Copeland. It's safe there. Oh, man, I was done for. Holy shit. You know? Ja, jag kommer göra skitsamma. Jag bryr mig inte. Macho, man. Yeah, let them know it was Deacon St. John. They know me. Stay off the main roads. Don't stop. Okej, så... Vi går vidare. Oj, sorry zombie. Det är så gött att bara köra på zombies, jag älskar det. Vår motorcykel tar nog lite skada då i och för sig, men... Oj, det var inte meningen. Det var inte meningen att skjuta. Ja, där har vi ju... Jag kan ju inte jaga dem med den här, antar jag. Vi tar fram... Ja, vi får ta det vapnet vi har. Whatever. Jag får duga med den. This is it. Okej, här var det mer. Men jag vill ha det här vapnet. Tack. Okej, var det någon här eller? Nej, det här var bara för att spåra dem. Men du driver med mig. Ja, vi tar och kollar lite. Se vad de händer. Still got this. Att åka på motorcykeln när man jagar är kanske inte det mest optimala, men... Kan... Jag dog verkligen inte den, alltså. Den måste ha dött här. Thank you.
Den är ju död när som helst. Nej, den här vill jag ha. Den har horn. Den har horn! Nej! Nej, whatever. Vi fick en i alla fall. Oh, min motorcykel kommer typ explodera snart. Nej! Glid inte sådär. Det är väldigt mycket som händer på... Vi räddar en man från en zombie. Vi kör motorcykel. Vi reparerar motorcykeln. Vi skjuter hjort. Vi dödar vargar. Här har vi. Tack så mycket. David. Nej, lägena ska inte ha. Vi ska ha det. Jag är rädd att det kommer komma zombies som typ hör oss när vi håller på och skjuter så här hela tiden. Ja, där är zombies. Varför... Sådär. Men vi behöver fortfarande en till. Did you track down the chopper? Was it the same guy that was on with that night? Yeah, it was him. Did he remember us? Sarah, what happened? I don't know. They got diverted south. He remembered her, but he doesn't know what happened. Jag har världens sämsta sikte. No, look, I'm not. Jo, hon lever. I just want to find out, you know, what happened to her. Where she died. Hey, maybe you can finally, find some peace. I don't need to find any peace, Jesus Christ. I gotta go, all right? Deacon out. Jag håller på att jaga åt det buset. The truth shall set you free. The truth shall set you free. Nej, jag är en zombie. Jag är en zombie. Nej, aj! Låt mig vara. Okej, okay. Vi går tillbaka till här. Sådär. Nu har vi klarat av det. Återvänd till Booster. Oh, det är massa zombies här. Det är massa zombies här. Det är massa zombies här. Nej, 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 nej. Motsyken är för långt bort där för snabbt föran. Aj! Okej, vi får ta stopp såhär. Nej! Nej, nej, nej! Okej, vi har klarat av det här än så länge. Åh nej. Det är ju hemskt. Okej, vi klarar. Vi är iväg. Inte krocka. Det var exakt det vi inte fick göra. Okej, vi klarar. Det var gul. Det där blev lite väl. Varför är det så många här? Tänk om vi inte hade haft någon bensin typ. Då hade vi varit så körda. Då hade vi verkligen varit så körda. Nu klarar vi det. Så nu ska vi bara återvända till Booster. Se vad han vill säga. Och så är vi klara sen.
Kan jag inte ta en snabbfärd? Det är ganska lång tid. Yes, vi tar en snabbfärd. Men vi behöver inte åka hela vägen. Det är så chill att bara snabbfärdas. Det är så, åh, vilket bra tips som är det längst ner till vänster. Tryck på fyrkant för att ladda om ditt vapen. Det visste jag inte spelet. Tack så jättemycket. Nu har vi koll på det, grabbar. Nu har vi koll på det. Okej, så jag stämmer på att den inte åker in. Tänk om det hade varit en sommar. Sådär. Hola muchacho booster. Sådär. Not looking too good. Feel like a million. Hey, booze man, I brought in some booze meat. Booze man. Keep us stocked up hey, for a while. Hey, booze man. Hey, Deke, thanks, man. I'm not real hungry right now. Uh-huh, man. I'll salt it up in a bit. Varför hade du sån panik att vi skulle hämta dig nu då? Vi klarar av den. Återigen, och vi har klart av ytterligare ett uppdrag. Jag får inte ta mig härifrån. Vad menar de med det? Titta till Lisa. Okej, ja just det, den som, hon som vi räddade i förra avsnittet. Ja, vi får väl se vad som händer i nästa video. Vi har ändå gjort en del framsteg. Vi har hittat O'Brien. Vi har lärt oss jaga, det var kanske inte något vidare framsteg. Men vi har hittat O'Brien och det är lite intressant att se vad som händer där. Och liksom få reda på mer om vad som egentligen hänt, Sarah.